dagens mukbang. Men det viktigaste i den här mukbangen kan vi väl ändå börja med att prata om, tycker jag. Ja. För er som inte följer oss på Instagram så har vi ett meddelande. Nej, men så här. Alltså vi har ju så kul tillsammans. Alltså så kul. Men nu har jag gjort det här i 4 år och det känns som att det är väldigt naturligt att jag gör någonting annat. Och det är ju Nej, jag börjar inte gråta, för då kommer jag också börja gråta. För det här är vi kommer alltid vara vänner ju. Ja. Börjar inte gråta då kommer jag börja gråta. Ja, typ inga tårar kvar tror jag, för det känns som att man har gråtit så mycket redan. Ja. Kan vi tänka på något annat? Jag vet. Och det är för, okay. För att det känns jättebra. Jag har varit så nöjd. Och det som känns tråkigt är att jag vill jobba med de här, alltså for life, alltså på riktigt. Vi har ju blivit, det kanske är, många kanske tänker så här att vi spelar, att vi är liksom väldigt bra vänner och att man är bästa vänner och umgås hela tiden. Men vi är ju det på riktigt. Och det kommer inte förändras. Nej, det kommer det inte. Nej. Och sen så, jag vill ju liksom testa och mina vingar och se liksom vad, så att förhoppningsvis så ses vi i samma värld ändå. Exakt. Och även fast det är jättetråkigt så är vi så glada att ni skulle att göra det som känns bäst för dig såklart. Det är verkligen no hard feelings. No hard feelings, det är såklart jättetråkigt. Men det är också superkul att vi ändå har funnit varandra. Och att det är... Och det är inte slut än. Nej, jag kommer vara med hela september. Alltså jag kommer vara med hela Circus Tour ut. Exakt. Verkligen, och vi kommer ju att... Vi vet inte exakt på dagarna när det kommer sluta ju. Nej, precis. Men... Så vi har ju faktiskt en rolig grej vi ska göra i september också. Ja. Vi har grejer att göra. Som vi ska följa tillsammans. Ja. Men jag tänker i alla fall att... Det som är viktigt nu är att vi alla stöttar varandra och också stöttar dig i ditt beslut. Ja, det här är ju liksom mitt beslut. Det är ingen annan som har liksom... Nej, vi förstår att det är jättemånga som är ledsna, lika mycket som vi har varit ledsna. Och det har inte, liksom, vi har inte vetat det jättelänge. Nej. Utan vi vill gå ut med det så fort som möjligt till er. Så vi har inte heller vetat så länge, så vi är också mitt i... I hjärtesorgen, men vi måste försöka vara starka tillsammans och tänka att det inte är slut än. Och vara glada. Exakt. För vi, alltså, jag kommer ju inte dö liksom. Exakt, det är viktigt att tänka så. Och det också, finns ju fortfarande kvar, vi kommer kunna hänga hur mycket som helst. Gud ja. Och också att varje slut är början på något nytt, både för oss och för Molly. Exakt. Och för maten. Och för maten. För maten. Vi har ju sushi här. Ja, alltså jag är bara hungrig. Vem vill ha citron? Jag har faktiskt en. Jag har faktiskt också en. Så tar du den. Är det här min? Har jag druckit så mycket? Vi har ju som sagt skrivit detta på Instagram. Mm. Eller du. Mm. Vi och vi. Men... Ja, men vi är gemensamt. Och vi har sen skrivit tillsammans att vi ville svara på alla frågor som ni har. Vi har fått så fruktansvärt mycket frågor alltså. Wow. Och det är jättekul. Vi förstår ju att ni undrar massa saker. Mm. Det är inte så konstigt. Men det är därför det här också känns så bra att man kan göra det här. När det ändå är en bit kvar. Exakt. Exakt. Men det var någon som frågade om Dolly Style kommer att lägga ner nu. Och så är ju inte fallet. Nej men gud, alltså. Det kommer ju hitta en ny Molly. Vi kommer göra vårt bästa för att hitta en ny Molly. Det kan ju ta tid, men vi har ju tid. Vi har ju ingen stress alls. Så... Vi har inte börjat leta än dock. Nej. Jag ser att det är en fråga här om vi har börjat leta. Okej. Okay. Nej. Men, vi vill ju, alltså du var också lite grejen att vi gick ut med det så pass tidigt, för att vi vill ju inte såhär, hej då, thank you next. Nej. Det är inte riktigt så, vi vill ju såhär ta tid ihop. Här står det, är Molly säker på hennes val? Ja, det är jag. Oftast så blir det så när man gör någonting under en längre period, så behöver man känna att man hittar någonting nytt som gör att man utvecklas åt, ännu mer åt ett håll, eller man vet mer vad man kanske vill göra. Och alltså jag har ju haft superkul, jag är ju jättenöjd med allting liksom. Så att det här, det är egentligen inget mer än så. Det är ingenting som har hänt. Det är inte så hänt. Konstigt. Nej, det är ingenting som har hänt, det är ingenting som... Och det har ingenting att göra med perioden som jag har varit sjuk. Att så här, det har bara varit att jag har råkat vara det. Men det har inte berott på någonting. För jag kan förstå att det blir ett frågetecken när man har varit sjuk en period och sen helt plötsligt slutar. Men det har ingenting med
Nej, två helt separata saker. Du är jättefrisk nu. Så frisk man kan bli. Och sen står det, kommer Molly fortsätta med musiken? Och alltså, vi Dolly Style är ju musik liksom. Vi är ju en grupp. Och jag älskar ju musik också. Så det är klart att jag vill hålla på med musik. Men jag vet inte riktigt än. Alltså först måste man nog bara landa i det och liksom. Men på ett eller annat sätt så tror jag att du kommer hålla på med musik till du dör. Ja, men precis. Det hoppas alltså, det i alla fall. Det är ju så. För det är det jag vill göra liksom. Ja. Det är väldigt många som tackar och sådär. Exakt. Det är jag jätteglad för. Ja, precis. Så vi skrev att de kunde skriva det de ville ha sagt. Det är massa, massa kärlek. Och det är jättefint. Det visar ju att ni verkligen visar stöd. Och det är jättefint. Glöm inte äta. Nej, just det. Men det är jättemånga som också är oroliga för att kommer Dolly att crasha och allting. Nej, alltså ni behöver inte oroa er. De kommer liksom... Det kommer gå hur bra som helst. Och det är därför jag också är kvar till september. För att det ska liksom... Jag kommer inte bara dra, utan vi kommer se till att det blir exakt jätte liksom odramatiskt så att det blir bra. Det är någon som undrar om är ni ledsna över Mollys val, och då antar jag att du menar oss, dig och mig, Polly. Och såklart är vi inte just nu. Jag känner knappt mig ledsen längre, för jag har börjat. Vi har ju gråtit väldigt mycket. Vi har ju varit väldigt ledsna. Alltså när vi fick reda på detta så var det ju mest tårar. Alltså. Mm. Vi har varit väldigt, väldigt ledsna och är egentligen fortfarande ledsna för att vi vill ju såklart alltid att det ska vara vi tre, för att vi har så himla kul ihop. Mm. Verkligen. Men samtidigt så handlar det också lite om respekt och liksom förståelse, och vi förstår ju att du har gjort detta väldigt mycket längre än vad, vi har. Än vad vi har. Mm. Så att det känns naturligt ändå på ett sätt. Mm. Och vi är ju liksom så himla glada och tacksamma för den tiden vi har fått i alla fall. Gud ja. Ja, men det låter också så klyschigt, men det är verkligen så länge du är glad så är vi glada. Mm. Vad fint. Nej, men så är det verkligen, för att alltså man ska alltid unna sina nära och kära det de vill och stötta dem i deras val. Det är superfint. Det var en fråga som, det är någon som undrar, vad är det bästa minnet från Dolly Style? Oj, vad svårt. Shit, vad svårt. Alltså det finns ju jättemånga roliga minnen på olika sätt. Men jag tror det bästa minnet är när vi hade kört Habibi Mello. Mm. Det tycker jag. För det kändes, det var så himla, det hade verkligen genuint kul. Mm. Liksom. Och att vi fick göra det tillsammans. Det kändes så här. Ja, det var kul. Det var fint. Ja, jag tycker också det. Mello var så kul. Ja, jag vill ju att det är för fint och för bra för att det här ska bli något tråkigt och på något negativt sätt. För att jag har ju valt det här själv. Och jag sitter här och vill prata med er och säga att så här, ja, men ni ser ju, jag mår bra, jag är glad, vi mår bra, vi är glada och allt kommer bli jättebra liksom. Och jag är jättenöjd och glad och stolt och sådär. And I love you guys! And we love you! Aww. Och vi vet att ni älskar Molly också. Så nu försöker vi vara positiva, starka och kärleksfulla mot varandra. Mm. Och så har vi jättekul sista månaderna. Sista tiden. Mm. På, stay positive. Stay positive. Puss och kram! Puss och kram! Puss.